Det man säger till en person som har fått ett tragiskt besked det är ju inte givet, det beror helt på vem du pratar med men allting är bättre än tystnaden. Folk brukar vara rädda för... Men gud, vad ska, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men då kan du säga det. Eh, du har blivit drabbad av det här. Jag vet inte vad jag ska säga men jag vill i alla fall säga att jag är ledsen för det som har drabbat dig. Eh, jag finns här. Att man, man bara informerar den personen att man finns där och sen så att man visar att man är där. Den här personen kommer inte, förmodligen inte svara på sms men det gör ingenting att du skickar 10 sms villkorslöst och skriver att jag tänker på dig, jag finns här för dig, ska jag komma förbi med lunch eller vad nu än må vara. Jag tror inte man kan säga någonting som är fel. Det är bättre att du uttrycker dig klumpigt än att du inte uttrycker dig alls. För de som har blivit drabbade av något tragiskt så är det värsta de som är tysta och mot moten och de som undviker den eller tittar åt ett annat håll. Så man vill ju bli sedd och att folk ska se ens sorg utan att lägga sig för mycket såklart men, men i alla fall visa att de finns där. Det är mycket bättre att förekomma, att säga någonting än att hålla klaffen. Det finns ett antal meningar som man kan ta med sig beroende på vad personen har blivit drabbad av Um, det kan vara till exempel att du säger någonting i stil med jag är så ledsen att det här har hänt dig. Eller vad tänker du att du ska göra nu? Um, du måste må jättedåligt, jag finns här. Att man testar olika meningar som man själv hade velat höra. Och det, det är också ett tips till er där hemma att ni funderar på hur hade jag velat att folk bemötte mig? Eh, vissa kanske inte vill ha en, ett brev eller massa meningar utan vill bara att någon ska säga att jag finns här. Och visa att man finns där. Tragiskt besked jag har varit med om... Ehm, ja, men det är bland, bland annat när jag har berättat om min, min barndom som var jättedålig. och Då var det många som inte visste vad de skulle säga. och Då var jag väldigt noga med att säga att det finns inget du kan säga, det är ingen fara. Eh, jag mår bra idag. Men det, det jag tycker hade varit, som några sa, det var att jag är så ledsen att din barndom blev så här. Och det räcker. Det, det tycker jag, det värmer väldigt mycket. När det gäller tragiska besked, för det första, berätta för personen att du finns där. Två, visa att du är där genom att skicka sms var och varannan dag och berätta att jag tänker på dig, hoppas du mår bra, säg till om jag kan göra någonting. Och nummer tre, säga att jag är verkligen ledsen att du har blivit drabbad av det här. Um, och sen, fjärde, vet skillnaden mellan att lyssna och lösa? Du behöver inte lösa, utan det räcker med att du lyssnar.